Hallå, hallå. Välkomna tillbaka då till Kvalitetsmässan och till ett ämne som är väldigt aktuellt och har varit väldigt aktuellt under många, många år. Det handlar om våra utanförskapsområden och hur ska de bli attraktiva förorter. Vi har här i studion Hamid Safar som är rektor på Sjumilaskolan i Biskopsgården i Göteborg och Ann-Sofie Hermansson som är kommunstyrelsens ordförande, socialdemokrat här i Göteborg. Välkomna båda två. Tack. Hamid, kan du berätta lite grann, för det var ju mycket problem kring Sjumilaskolan tidigare. Ja, jag började på Sjumilaskolan hösten 2015. Och, som rektor? Som rektor, ja. För du är en gammal Hisingsbo. Jag är en gammal Hisingsbo, har gått på skolan, bott i Biskopsgården. Så det var en ny gammal bekantskap för mig. När jag började där hösten 2015 så var det väldigt mycket som hände på en och samma gång. Vi hade en dödsskjutning precis utanför skolan. Vi hade skolinspektionen på besök veckan dessförinnan. Så det var väldigt många saker som hände på en och samma gång och vi fick oerhört skarp kritik från inspektionen. Man får komma ihåg att Sjumilaskolan har ju varit en skola som har varit präglad av oro, otrygghet, området är stort. Speglar sig också inne på skolan. Mm. Jag kan läsa vad skolinspektionen skrev. De skrev så här: lärare som är rädda för elever, risk för upplopp i högstadiet, elever som vittnar om att det är kaos i 10 minuter i början av varje lektion. Mm. Den verkligheten mötte skolinspektionen. Ja. Och precis så var det. Ja. Mm. Och vad var din känsla då när du som rektor ska ta hand om det där? Ja, alltså först och främst var det ju att kunna konstatera vad beror det här på. Det var ju i mångt och mycket problem i alla led skulle jag säga. Jag brukade raljera och säga att varenda sten man lyft på så har man upptäckt ett nytt problem. Till sist blev man nästan rädd för att lyfta på stenarna. Men vi behövde en omstart. Vi behövde förändra stora delar av organisationen. Vi behövde förtydliga uppdragen. Så att vi genomförde ganska många förändringar på skolan. Som till exempel vad då? Vi genomförde bland annat åtgärder för att bringa större trygghet och studiero i klassrummen. Vi skulle ha tydliga gemensamma regler inne på skolan. Vi tillåter inga mobiltelefoner exempelvis på skolan. Eleverna ställer sig på led och tar i hand när de kommer in i klassrummet. Vi ville tydliggöra att här är rast och här är lektion. Vi anställde fler behöriga lärare. Lärare som hade jobbat på skolan tidigare fick också frågan: vill du jobba kvar med det här nya konceptet eller vill du placeras någon annanstans? Men det här går inte över en natt. Det här går inte över en natt. Men det här, bara det här, ställa upp de eleverna på led. Hur gör man det och får dem med sig? Jag tror att i mångt och mycket handlade det om att lärarna skulle ha ett gemensamt förhållningssätt gentemot eleverna. Det var det som var knäckfrågan. Vi upplevde att inte det fanns ett gemensamt förhållningssätt. Man hade olika syn på elevernas lärande, olika toleransnivå för ordningsstörande beteende. Så att vi såg att det fanns stora skillnader bland lärarnas syn också på eleverna. Ja, och du lyckades då vända den här utvecklingen. Mm. Men hur lång tid tog det då? Jag känner fortfarande att inte vi är i mål på något sätt än. Men jag skulle säga att det mest graverande kom vi till rätta med. Det som var allvarligast, de stora ordningsstörande beteendena, bristande trygghet. Många av de bitarna har vi kommit till rätta med. Sen nu när mycket av oron har lagt sig så ser vi ju snarare andra brister. Vi ser exempelvis våra resultat är riktigt usla. Vi måste komma till rätta med resultaten. Och det är däremot den stora utmaningen. Mm. Att bringa trygghet och ordning på en skola, det är inte den stora utmaningen. Den utmaningen är att komma till rätta med resultaten. Vi ligger långt under riksgenomsnittet. Hur är andelen barn som kommer som flyktingar eller är födda i andra länder då, i Sjumilaskolan? En fjärdedel av våra elever har inte bott i Sverige i mer än 4 år. Nej. Så det är klart att det påverkar. Mm, ja, det är klart. Ann-Sofie Hermansson, när du hör det här, vad som Hamid säger, vad tänker du? Ja, låt mig börja med att säga att Hamid är väldigt ödmjuk för att han och hans kollegor har gjort ett fantastiskt arbete på Sjumila.
Det är en väsentligt annorlunda situation där idag, även om det finns utmaningar fortfarande och de här resultaten och så. Men det kokar ner till när Hamid beskriver det här, det är ju att man har ställt höga förväntningar på eleverna. Mm. Alltså respekt och alltså inget snack om det här med störande beteende och sådana saker. Det spelar roll, för det sätter ju naturligtvis ungdomarna i en situation som, jaha, de tycker att jag ska liksom klara av det här och leverera och ja, läsa och göra alla de där sakerna. Mm. Och det tror jag ibland har varit en av våra största problem, att vi av en del elever inte förväntar oss lika mycket som av en del andra. Mm. Det är nog det viktigaste, tycker jag, insatsen. Mm. Alltså att lika höga förväntningar på alla, att man ska klara av, gå ut med godkända betyg. Men gillar de det då, Hamid? Gillar de att ha krav och förväntningar på sig? Den vanligaste, när jag ställer frågan till eleverna, vilka är era favoritlärare? Alltså vad är det som gör en bra lärare bra? Då svarar nästan alla unisont att bra lärare, det är sådana som är tydliga, nästan lite hårda. För att vara hård för dem, det är någon som har väldigt tydliga regler och förväntningar på eleverna. Så jag håller med Ann-Sofie att springande punkten här är förväntningar på eleverna. Jag kan många gånger känna, nu när jag jobbat i utanförskapsområden under lång tid, uppleva att en gemensam nämnare för många av de här områdena är de relativt låga förväntningar på brukarna som bor där, på eleverna i skolorna. Så det går igenom. Deras föräldrar då, vad har de för förväntningar på sina barn då? Min erfarenhet är att föräldrarna generellt sett har ganska höga förväntningar på skolan. Och att skolan ska bli... Skolan är den stora förändringen. Det är den som kan åstadkomma förändringarna för deras barn. Och jag skulle vilja säga att det är en myt att föräldrar med invandrarbakgrund har låga förväntningar på vad skolan kan göra för deras barn. Tvärtom tror jag att det är vi omkringliggande samhället som ställer för låga förväntningar, har för låga förväntningar, ställer för låga krav. Har vi varit dåliga på det, Ann-Sofie? Alltså att man har haft en liten låt-gå-attityd, att det är inte så noga, utan de får bara vara i skolan som en förvaringsplats? Till viss del kanske, men det handlar ju om det här med att vi ska ha en jämlik utbildning. Det som brister när vi får de här resultaten, det är ju likvärdigheten, att det är så himla olika resultat över stan och ibland inom stadsdelen också. Och det är ju det som vi behöver från samhällets sida naturligtvis. Nej, vi ska ha lika höga förväntningar på alla göteborgare. Alla göteborgare som går i skolan i Göteborg ska klara av att gå ut med godkända betyg. Men visst, det finns det där inslaget ibland, och det är lite slentrianmässigt. Mm. Nej, men du kanske har det lite tufft hemma, ja, eller du har det svårt med språket. Eller du... Jo, det har man. Ja. Men det finns alltid någonting hos varje ung människa liksom, som man kan tilltala. Jag tror på dig. Jag tror att du ska klara av det här. Man behöver inte gå längre än till sig själv. När man får någon som faktiskt litar på en vuxen förebild, då är det klart att man presterar bättre. Mm. Och jag menar, vi jobbar rätt hårt med det som är kring skolan, eller vad man ska säga, i Göteborg. Apropå det här med jämlikheten. Vi har det här konceptet, eller vad ska jag kalla det för, jämlikt Göteborg. Göteborg är ett fantastiskt ställe på många sätt, med hög tillväxt. Och, ja, vi producerar många saker, många goda saker. Men vi har också en brist i att det är stora klyftor mellan olika stadsdelar, olika grupper i Göteborg. Och det jobbar vi hårt med, för det tror vi inte bara är... Alltså ett anständighetskrav, alltså ett samhälle där ett anständigt samhälle, det är den som har det sämst, ändå har det skapligt. Mm. Men det är också det är vinstmässigt, ekonomiskt bra att vi bygger ihop Göteborg på ett sätt som gör att man kanske kan dra nytta av det även i skolmiljön. Jag tror väldigt mycket på det. Några av insatserna handlar ju om det här med mångfalden, att vi kanske ska Biskopsgården inte ta emot precis alla nyanlända unga människor som kommer. Vi måste ha dem någon annanstans också. Och det har ju fungerat alldeles utmärkt. Och, ja, även att de får åka buss till Torslanda eller liksom vad det handlar om. Jag menar, någonstans måste vi ta den diskussionen. Att det får inte bli för stort tryck, eller vad ska man säga, utmaningarna finns där ändå, men då kanske vi ska hjälpa till från samhällets sida att bära de bördorna lite mer. Men skulle man bussa elever då till andra ställen? Ja, det har vi nog gjort i delar av det. Det har väl fungerat bra, så vet jag förstår. Det gör det alltså? Ja. Det har fungerat så sedan hösten 2015. Och hur ser bussandet ut då? Det fungerar väldigt väl. Och jag tror det, att för att kunna bryta segregationen så måste politikerna våga fatta de modiga besluten. Och det är det jag efterfrågat och saknat många gånger i Göteborg. Och i Sverige säkert på makronivå, att man pratar ofta om att bryta segregationen. Men det görs inte av sig självt. Nej. Det finns ingen hemlig kraft ute i samhället som ställer saker och ting
till rätta. Utan det krävs ett arbete bakom. Och men du Hamid, jag frågar bara, hur de här eleverna som då finns i Sjumilaskolans upptagningsområde, bussas de till andra ställen? Precis. Och kommer andra elever in då? Vart bussas de? Vilka kommer dit? Elever anländer som nyanlända, är det fullt på skolorna i Biskopsgården, då får de en placering på skolor i Torslanda. Ja. Inom samma stadsdelsområde egentligen. Och det är ingen, och då kan man säga att för de som inte är från Göteborg ska man säga att Torslanda är då en mer villa, välbärgad ut mot havet och sådär. Ett annorlunda socioekonomiskt område. Ja. Så är det. Men det är, man måste också säga det, för ibland när vi pratar om det att vi bussar elever mellan Biskopsgården och Torsland, det är inte precis så, it's not the end of the world liksom. Så långt är det inte. Det är ungefär som att ta bussen för oss andra liksom. Det kan vi också göra mellan Biskopsgården och Torslanda, men det har fått effekt. Och det, jag håller med Hamid, man måste bli konkret ibland. Alla våra vackra tal om att minska segregationen och så, det måste också få alltså praktiskt genomförande, och det här är en utav de sakerna, och det är helt rätt, det här är inte raketforskning. Nej. Jämlikhet är att man ska liksom, ungdomar ska gå ut med godkända betyg, att det ska finnas ett arbete och försörja sig på, att vi bygger bort trångboddheten, men det är klart att det inte är en quick fix. Under tiden är det här är faktiskt en väldigt viktig del i att hitta lösningar i skolans område. Och det har ju också gett synergieffekter, för när man följt upp de här eleverna som har bussats till Torslanda, så har man också sett att deras språkutveckling har varit mycket mer framgångsrik. Och det är inte så konstigt, återigen, det är ingen raketforskning. Elever som kommer nyanlända till Sverige, socialiseras de i en miljö där majoritetskulturen är svensk, majoritetsspråket är svenska, så går det snabbare. Ja. Det är fantastiskt. Hur är det med lärarna då som jobbar på Sjumilaskolan? Är de födda i Sverige, eller finns det de som... Ja, en majoritet av våra lärare är födda i Sverige. Ja. Men vi har också en minoritet som har somalisk bakgrund, turkisk bakgrund och så vidare. Vad är bäst då? Är det bra att ha en mix, eller ska man... Nej, jag tänker att jag är inte så jätteintresserad av det där. Jag är intresserad av att lärarna kan leverera i klassrummet. För det är där de största skillnaderna görs, i klassrummet. Ja. Är det ordning och reda nu då på Sjumilaskolan? Det skulle jag säga, att utöver enstaka incidenter som sker på de flesta skolorna, så är det en helt annan miljö. Och bästa garantin för det är när vi har haft personal som varit föräldralediga och kommit tillbaka och ser en annan skola idag. Ja, så nu är inte lärarna rädda för eleverna? Nej, till exempel? Så är det inte. Nej. Men hur anser vi det här att, alltså, vi talar om segregation, och Göteborg är en väldigt segregerad stad. Femmans spårvagn går från Örgryte till Biskopsgården. När kommer du, sådana som du och jag, att säga, ja men jag bor i Biskopsgården, det är en trevlig stadsdel? Ja, jag vet inte i årtal räknat faktiskt. Jag hoppas såklart att det inte ska ligga så många år fram i tiden. Vi står ändå inför en sorts utvecklingssprång här i Göteborg. Ni vet, vi ska bygga Älvstaden, vi ska bygga hela västsvenska paketet, tunnlar, broar, alltihop det här med infrastruktur. Linbanor över älven och så. Jag tror så här. Jag tror att i det här utvecklingssprånget, eller vad jag ska kalla för strukturomvandling, det som sker naturligt i ett samhälle, här ska vi haka på jämlikhetsarbetet. Vi ska haka på det här arbetet man gör i Sjumilaskolan, men även i andra sammanhang i stan. Jag menar, vi behöver liksom hitta möjligheter för människor som står en bit utanför arbetsmarknaden och haka på det. Det finns en fantastisk möjlighet idag liksom för att ta sitt kliv in på arbetsmarknaden som man kanske inte har varit på några år. Jag tror att det här utvecklingssprånget som ändå händer, vi ska knyta jämlikhetsarbetet till det och då ha draghjälp av det. Det tror jag kommer att lösa sig, men det kanske inte händer nästa år. Nej. Men jag tror inte att vi ska vänta hur länge som helst. För jämlikhet är också ett allvarligt problem för ett samhälle. När man har det så är det även, jag menar, även de rika blir systemets fångar i ett samhälle med höga klyftor. Man behöver låsa in sig bakom murar och sånt. Vi ska bort ifrån det, och den sociala oron och kriminalitet och så. Det har jag goda förhoppningar om. Men det handlar ju delvis om, alltså, och inte så lite heller, om det jobbet som Hamid och hans kollegor utför i skolorna. Hamid, vad drömmer barnen på Sjumilaskolan? Vad drömmer de om? Var vill de bo och var vill de jobba? De drömmer likadana drömmar som de gör i andra delar av Göteborg. Träffar dem dagligen och frågar dem om deras framtid, och jag tycker att de svarar på samma sätt som jag tror de gör på de allra flesta skolorna. Men tror du att om en generation säger att det här är en icke-fråga, eller? Jag tror att jag har bott i Stockholm tidigare, och jag upplever att det är klart att Göteborg har stora utmaningar i att bryta segregationen. Och jag tror inte att det löser sig så lätt, men att det går att lösa, det är jag övertygad om.
Jag träffar några av dina 13-åriga tjejer, tror jag. Radioverkstan har man en del efter skoltid. De skulle intervjua mig och kapten Röd. Det var en bonus att jag fick träffa han. Men då, de här tre tjejerna, så, när de hade intervjuat färdigt, de var jätteduktiga. Då frågade jag, vad vill ni göra? Vad tänker ni framgent? Ja, då är det ju förstås journalistik då, som låg nära till hans. Men i övrigt, då vill jag sjunga. Så, så det där, ni behöver inte välja bort något än. Utan ni kan satsa på alltihopa fortfarande, liksom samtidigt. Ja. Nej, det finns allt drömmar. Ja. Helt vanliga drömmar. Är du optimistisk då, Hamid? Ja, alltså jag är optimistisk. Men jag tänker att, återigen, jag pratade tidigare om modiga beslut. Vikten av att fatta modiga beslut. Och jag tänker att skolsegregation, det är ju en fråga. Men bostadssegregationen, det är en mycket, mycket större fråga. Mm. Och jag tror att medelklassen kommer tvingas behöva göra uppoffringar. Och det låter väldigt provokativt att säga det. Men jag tänker, tydligast blev det för 2 år sedan när man i Göteborgs stad fattade beslut om att bygga flyktingboenden i områden av stan där man inte haft flyktingar tidigare. Och vi såg vilka rabalder det blev. Man i hus gick till medborgarkontoren för att ställa politikerna mot väggen. Men jag tänker all heder åt de politikerna som vågade bemöta kritiken, för mycket av det var bara utan substans. Och jag tänker att pratar man om att bryta segregation, skapa ett jämlikt samhälle, så måste vi alla hjälpas åt. Mm. Det kan inte vara så att det finns enstaka delar av stan, delar av Sverige, som tvingas dra det tunga lasset. Nej. Utan vi behöver göra det här gemensamt. Vi ska avsluta med er nu. Efteråt ska vi prata om hederskultur och hedersvåld. Mm. Är det ett problem på Sjumilärskolan? Jag tror att man under lång tid har sett tendenser till det, men inte pratat om det. Vi har jobbat ganska intensivt med frågan i ett projekt på skolan. Och vi har blivit varse att en stor andel exempelvis av våra flickor är omskurna. Och vi har hedersrelaterad problematik i allra högsta grad. Och vi har också varit, i det arbetet har vi varit väldigt måna om att våga ta diskussionen. Mm. Våga prata med föräldrarna om det här. Vad får ni för reaktioner då? Oftast fungerar det ganska smärtfritt. Föräldrarna vet många gånger inte om vad det här innebär. Vilka konsekvenser får det för mitt barns framtid om den inte ställer upp i musik- eller idrottsundervisning exempelvis, eller simundervisningen. Utan förtydliga med för föräldrarna att det här är ingenting som vi på skolan har hittat på. Nej, men vet de att könsstympning är förbjudet i Sverige? Jag tror att många av dem inte har känt till det här. Men nu tar vi diskussionen, eller skolsköterskan och skolläkaren tar diskussioner med dem i ett tidigt skede. Och det finns ju väldigt tydlig lagstiftning på området att det inte ens är tillåtet på planeringsstadiet. Att om föräldrar planerar att åka ner och till hemlandet och genomföra det. Men det förekommer alltså än idag? Det förekommer än idag. Där kan ju vi bli bättre, absolut, ifrån samhällets sida också. Vi har varit sena på den bollen, men jag tror det är precis som i alla andra frågor. Vi måste våga och se hur det ser ut och våga ställa folk till svars och tala om hur lagstiftningen ser ut framförallt. Det är inga göteborgare som ska bli omskurna. Och det finns många gånger en okunskap om det här, men jag tror att vi behöver bli bättre på att våga ta samtalet och diskussioner med de som har kommit nya till Sverige. Mm. Och min erfarenhet är att de upplever att det är väldigt skönt och befriande att kunna ha det samtalet. Många gånger är det ingen som ställer frågorna. Nej. Vi ska snacka mer om detta med våra nästa gäster. Tack så mycket, Ann-Sofie och Hamid, för att ni kom hit. Tack så mycket. Tackar. Tackar. Tack.